Christian Dahlqvist ska inleda. Nå ut och nå fram. Han ska berätta för oss presentationsteknik. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det här var ju... Vilken början det är till. Faktum är att detta är ett retoriskt knep. Ett gammalt retoriskt knep. Att gå in och tappa papperna, för då har ni redan fått... Har jag redan fått uppmärksamhet och ni tycker lite synd om mig redan från början. Så det är ett gammalt retoriskt knep det här egentligen. Hur gammalt är det någon som kan gissa det? Och vem som gjorde detta? Det var den här mannen som gjorde detta. Cicero, som levde någon gång 100-50 år före Kristus. Han körde det här retoriska knepet. Och Cicero var en samhällsdebattör, en politiker, en advokat, och han använde det här för att, bland annat då så, han hade folk som han skulle företräda i rätten och så tappa, så får han juryns medlidande från början. Och kunde på så sätt få sina målsägande eller så frikärra. Så det här är ett knep som är sedan innan Kristus, att ramla in och tappa det här. Jag tänkte ägna ungefär en halvtimme åt att prata lite om presentationsteknik. Men presentationsteknik är ju så mycket. Det här var ju lite retorik som var här innan och lite språket. Det kommer jag inte hinna med på den här tiden så mycket av. Kroppsspråk och sådana grejer. Jag tänker koncentrera mig på att använda digitala verktyg. För det är det jag brukar jobba med. Digitala verktyg på olika sätt. Det här är också ett tips till er. Att tala om hur lång tid man ska hålla på och prata. För då vet ni hur länge ni måste vara uppmärksamma. Ni kan sätta in en timer på telefonen så att det plingar mot slutet här om ungefär en halvtimme. Så ni kan vakna och ja, det var bra att klappa händerna. Så det är ett tips att prata. Och så gäller det så att om du har bestämt innan, så här långt är mitt föredrag. Då kan du fokusera på vad du ska ha med och säga under den här tiden. Det är kanske så att du har ett föredrag som du har gjort med PowerPoint till exempel. Och du har ett antal bilder. Då kanske du ska göra ett par olika versioner av det. Som är lämpat för olika tider. Men varför står jag här då? Varför pratar jag om presentationsteknik? Jag brinner för det. Okej, jag ska vara ärlig. För det är helt egoistiskt det här egentligen. Jag tycker jättemycket om att lyssna på företag och få kunskap. Och genom att lära ut andra att berätta om hur man kan presentera och hålla föredrag, så kommer jag lära mig mer. Så det är egentligen därför jag vill sprida ordet och försöka lära ut om hur man kan göra bättre föredrag. Så egentligen så är det helt egoistiskt. Var det någon som såg när jag var på Petra Kutcher i somras? Jag höll Petra Kutcher i Falkenberg. Det är några stycken, så de kommer känna igen sig lite grann. Och de vet vilket jag hade som första regel då i den där Petra Kutcher. Jag kommer att gå på ganska snabbt här, för jag har ju bara en halvtimme på mig. Jag har mycket jag vill försöka hinna lära ut här. Massor. Vi har exempelvis att vi ska använda mörk bakgrund. Att ha en ljus bakgrund blir lite jobbigt för era ögon. Det lyser väldigt mycket på er. Och sen är det så att går jag in här nu så får jag ju bilden på mig. Och det är inte så snyggt när man står så här i skarven, va? Det blir inte jättesnyggt. Inte för att jag blir mycket snyggare om jag står utanför bilden, men det ser inte speciellt snyggt ut när det lyser på mig. Sedan så är det ju så att det kan ju gå lite utanför. Nu hade jag tur, för jag brukar ju vara här och lyssna på föredrag. Då har jag noterat här att det går utanför den här duken lite grann på hjärtat. Hade jag haft en mörk bakgrund så hade ni inte sett det. Men jag ser det. Dessutom så om bilden och projektorn skulle vara lite fel i förhållande till varandra, då finns det en massa linjer som man kan hänga upp ögat på som gör att det ser lite konstigt ut. Så jag föreslår, använd en mörk bakgrund. Känner ni hur var det lättare för ögonen nu? Och jag kan gå in här utan att jag påverkas av bilden. Och nästan vara framme och peka. Och jag använder en färgad text, och det är inte så svårt för er att läsa det. Man behöver inte ha vitt på svart på det sättet, utan man kan använda färgat.
Så mitt första tips där är att använda mörk bakgrund. Nu vet jag att vissa av er har företagsmallar och där säger de att det ska vara vitt. Då får ni kämpa lite och se om det inte går att få fram en som har en svart bakgrund. Just av den här anledningen. Det som visas här, det ska ju bara vara som ett stöd för er. Det är inte så att det ska berätta precis vad jag har att säga, utan det ska hjälpa er att minnas, att bättre komma ihåg vad jag säger. Så därför ska man tänka efter vad man har här. Det ska bara vara ett stöd. Små enkla ord, bilder och grejer som hjälper er att minnas. Och det är det jag försöker ha här också. Jag tänker visa på det. När ni börjar med ett föredrag så måste ni ha ett mål. Varför ska jag hålla det här föredraget? Är det som i mitt fall idag att dela med mig av kunskapen att hålla föredrag? Är det att sälja en produkt? Eller är det någonting annat som du vill nå när du ska hålla din presentation? Det kan ju vara att du vill ha kapital från en affärsängel. Då gäller det att man har rätt fokus, presentera rätt saker på rätt tid. Där är den där tiden igen. Men det finns något mer hur man kan nå fram till det här målet. Det finns en amerikansk kvinna som heter Nancy Duarte som har skrivit en fantastisk stor bok som man kan ladda ner på om man har en iPad som heter Resonate, tror jag den heter. Som är gratis i den bokstore där, den appen, som är interaktiv. Där hon berättar om de bästa talarna. Hon har exempelvis med Ronald Reagan som var en jätteduktig talare. Inte för inte att han satt president. Martin Luther King, Steve Jobs exempelvis. Och alla använder de samma teknik i sina presentationer. De presenterar ett problem och sedan en lösning. Presenterar ett problem och sedan en lösning. Hela tiden. Martin Luther King presenterade, sa någonting om de svarta har problem här i USA. Så berättade han vad de hade för problem. Sen sa han, I have a dream. Och berättade hur man löser det problemet. Sen tog han ett nytt problem för de svarta i USA. Sen sa han, I have a dream. Och till slut så tog han, I have a dream that someday. Som en stor final. Ett problem, en lösning. Och en av mästarna på att göra detta. Det är Steve Jobs. Eller var får vi säga. Tyvärr så finns det bland oss. Men han är nog en av de som är allra bäst på att hålla, eller var allra bäst på att hålla presentationer och göra produktpresentationer. Exempelvis när de lanserade den första iPhone 2007. Då började han med att plocka upp gamla mobiltelefoner och sa att titta här på mobiltelefon. Hela ytan är ju full av plastknappar här. Tänk om vi hade kunnat använda en skärm här istället. Tror ni det skulle gå att göra, men ja, vi har gjort en skärm här. Men hur gör vi nu med att ringa? Ett nytt problem. Nu har vi inga knappar, hur gör vi då? Ja, vi kan visa knapparna och så kan vi ta en penna och så trycka. Men vänta lite nu, den där pennan, den försvinner ju hela tiden. Ett problem. Hur ska vi lösa det? Ja, vi tar det som det pekdonet vi alltid har med oss, fingret. Och så använder vi det. Den tekniken använde han när han presenterade sin första iPhone. Och han körde det hela vägen, alltid fram till 2011 när han gjorde sin sista presentation. Då presenterade han någonting som heter iCloud, hur bilder synkas och så här, mellan nätet, mellan mobiltelefonen och en Mac-dator och så vidare. Han presenterade, det här ska inte vara ett problem för er, hur jobbigt är det att hålla i synk? Det löser vi genom att göra på det här sättet. Hela tiden en problemformulering och en lösning. Är ni vakna så här tidigt på morgonen? Ja. Ja, det är bra, för jag tänkte att vi skulle göra ett litet test här nu. Jag kommer att ta fram några objekt här på skärmen. Så vill jag att ni räknar dem och sen när ni har räknat dem så kan ni ju nicka lite grann så jag ser ungefär när ni är klara. Är ni vakna? Ja. Hur många är det? Fem. Ja, vi provar en gång till. Är ni med? Tog det längre tid eller tog det ungefär lika lång tid för att räkna? Vi provar igen. Den sista gången.
Nu gäller det att ni är med. Kör vi? Det här är faktiskt ett litet test för att se hur hjärnan fungerar. Det är nämligen så att hjärnan har ett närminne som klarar att hantera 7 objekt ungefär. Så får du en talserie så kommer du ihåg de 7 första siffrorna. Sen om du kommer mer än 7 siffror, fler än 7 siffror, så börjar det bli lite jobbigt och svårt för hjärnan att komma ihåg de här siffrorna, den här sifferserien du har fått höra. Och det här är någonting vi kan både utnyttja när vi håller presentationen och akta oss för att göra så att inte hjärnan blir överbelastad med saker. Vet ni hur de gör, de så här minnesmästarna, för att komma ihåg saker bättre med talserier? För de kommer ihåg mer, fler än 7 siffror. Där har vi någon som... De sätter bilder. Ja, gärna. Exempelvis om vi sätter djur på varje siffra. En etta har alltid den bilden eller det djuret. Tvåan har alltid det djuret. Trean har alltid det djuret. Så gör de en historia av vad som händer. Om det är en skalbagge, en fisk, en hund på de olika siffrorna, så har de alltid det samma. Och för att komma ihåg det ännu bättre, det är ju liksom känslorna, det är dofterna vi kommer ihåg, det är kärleken vi kommer ihåg, det är de här grejerna vi kommer ihåg. Så då bakar de in, ja, ond, bråd, död är ju också någonting, alltså det som verkligen väcker känslor. Så då gör de en historia gärna där som anknyter det här, fisken gör någonting med skalbaggen, mördar skalbaggen, bla bla bla. Och så gör de en hel historia i huvudet så de kan komma ihåg den här historien med gärna smaskiga detaljer, för att känslan, då kommer hjärnan igång och kommer ihåg mer. Så gör minnesmästarna, höll jag på att säga. Men i vårt fall så ska vi utnyttja det till vår fördel, att vi känner till att om vi slänger upp fler än 7 objekt här bakom, då börjar det bli jobbigt. Då sätter ni ett fokus här. Hade jag satt de här 10, då hade ni tittat på det innan ni kom över och lyssnade på mig igen och såg vad jag hade för kroppsspråk och vad jag ville säga om den här bilden. Därför brukar jag säga, man kan nog ta 3 objekt här bakom. Begränsa hur mycket man visar på den här bilden. Om vi enbart tittar på att använda digitala verktyg. Och då säger ni, men det går inte. För att ni har fått det för, hur många har en företagsmall här? Använder det när ni håller presentationer? Det är inte så många. Jag använder det på mitt förra jobb i alla fall. Men där brukar det vara så att man börjar med att det ska vara en företagslogga uppe här i hörnet. Så att man ska nöta in. Jag tycker egentligen att det är bättre att man sätter en roll-up på scenen. Med företagsloggan kanske. Även om du har en säljpresentation, det är så billigt med roll-up. Framförallt så ska den vara sist, företagsloggan. När du vill knyta ihop det du har sagt med det företaget. Det gör du på sista bilden och du har väckt bra känslor. Då kan du presentera en företagslogga som man knyter samman med den här bra presentationen. Så det kan vi skippa så länge. Sedan så brukar det vara någonting här nere också, va? Man brukar ha en företagsslogan där nere. Så brukar det vara någon sån här linje eller så. Men då är det så där att då blir det ju, när jag går in här så syns den igen. Och sen så har vi det här nere som många såna här mallar innehåller. Vad tillför det er? Det tillför er att ni vet att ni måste lyssna på mig 77 bilder till innan ni får gå. Men som åhörare så tillför det egentligen ingenting till er. Det är möjligtvis mig som presentatör. Så det kan vi skippa också. Och sedan så är det en rubrik på detta. Och jag hävdar att vi har fortfarande inte börjat prata om det som ger värde för den som lyssnar här. Vi kanske inte ens behöver ha en rubrik på sidan. Det är fortfarande så att vi inte har, och ändå så har vi då 1, 2, 3, 4, 5 objekt här innan vi har börjat att berätta något väsentligt. Och just det här med att ha företagslogga och grejer. Om vi skippar det, men då känner man inte igen företaget. Jo, det gör man. Om man använder företagets färgtema som brukar finnas. Det finns typsnitt, alltså hur teckenstilen ser ut, som man knyter ihop företaget med. Det skulle vi kunna testa. Se om ni fortfarande vaknar. Vilket företag skulle kunna skriva det här? Det står ju inte Volvo någonstans.
Vem skriver det här då? Centerpartiet. Ja. Det var för lätt det här. Då tar vi en mycket, mycket svårare. Är ni med? Nej. Nej, det är det inte. SVT använder detta typsnittet i allting de använder. Så hade jag bara sagt SVT någon gång så sa jag, men vänta nu känner jag nog igen det här. Hade ni vetat att jag var från SVT, då hade ni säkert knutit ihop det här mot SVT. Vi tar en svårning till då. Det är bara genom att använda rätt färg och rätt typsnitt så vet ni genast vem det är. Och då har jag inte använt loggan någonstans på någon av de här bilderna. Och då kan jag fokusera på vad det är den säger istället, bilden här bakom. Och det, jag vet inte om ni tänkte på det, vi packade två bilder. Ganska mörkgrön, ni ser ändå vad det står på svart bakgrund. Sedan har man ju färgscheman ofta så att man har ljusare färger så som passar, kanske passar ännu bättre, får bättre kontrast. Man måste tänka på att det kan finnas de som ser sämre. Men om vi tänker på detta så ska vi ha ett budskap per bild. Så fort vi börjar tänka på att vi måste ha med det och det och det i bilden. Men vänta lite nu. Blir det inte för mycket här på en bild? Kan jag inte begränsa mig? Hur mycket ska jag verkligen säga här? Så ett budskap per bild. Och det förmedlar jag genom att göra en ruta och en etta. Det är mitt budskap i den här bilden. Den förra bilden där det stod med GKs typsnitt, då vill jag ju få budskapet att ni behöver inte ha ett företagstema. Det är viktigt att ni använder rätt typsnitt och färger. Varför måste du ha bilder egentligen? Alltså du kan få typ av vad du har hemma på, ja. Det är PowerPoint. Det dödar ju åhörarnas intresse. Ska du få, är det egentligen retorik, då är det den personen som står där som ska väcka tankar, koppla med känslor och leda till handling. Eller kunna rita på den. Det håller jag med om, just det här med att använda den här. Men just nu så är fokuset där. Jag ska lära er lite knep sedan så att man kan göra så här och släcka den. Och så kan man använda, för det är fortfarande så att man kan använda den för bilder, video, alltså fotografier. Och jag kan fortfarande gå fram här och skriva på en whiteboard eller blädderblock. Att man kombinerar det, då får jag en annan rörelse över scenen. Och det är precis som du säger, att det är ju det som jag säger som är det viktiga. Det är ju väldigt, så fort man pratar presentationsteknik så är det ju, då går man ju till de här PowerPoint och så. PowerPoint, Keynote, Haiku Deck, Prezi, det finns massa olika verktyg. För att det är tryggt att göra det. Och man vet just det här, när man har tidsbegränsning och sånt, så då hjälper det att man har de här bilderna, det är det här jag ska säga, det kan hjälpa en att få lite fart på det. Det finns en annan sak som de här PowerPoint-mallarna innehåller, som man hoppar in direkt. Vet ni vad det är? Punktlistor. Och det ska vi inte använda i presentationen. Det är bättre att bara använda orden än att ha en massa punktlistor. Punktlistor är jättebra i löpande text, för det skapar en lätthet i texten för ögat när man har en löpande text. Men i presentationsteknik då kan vi skippa dem. Och är det så att ni vill lista upp någonting på det här sättet, se till att utnyttja animationsverktygen så att ni tar fram en sak i taget. Använd hade jag kunnat trycka fram. Inga, nästa steg i animationen. Punktlistor i nästa. Så att man använder det, för då hjälper det här. Ni kommer ihåg 7 stycken, klara hjärnan hålla ordning på. Så tar jag fram en sak i taget så blir det bara ett nytt objekt hela tiden som hjälper. Och så skippar vi det här med långa texter, det är vi överens om nu. För nu håller ni på att läsa det här, nu hör ni inte vad jag säger. Hallå, kom tillbaka till mig här istället. Men då säger vissa att jag ska dela ut det här i efterhand. Jag har varit på ett säljmöte och pratat om produkter, jag måste kunna lämna det här till kunden efteråt. Nej, det måste ni inte. För där har ni gjort jättefina produktbroschyrer. Och känner ni att ni måste ha en presentation som innehåller massa text, då får ni göra 2 versioner som ni kan lämna ut efterhand och en som ni har när ni presenterar som kanske är ganska likvärdiga. Eller använda det här i anteckningsfältet. Jag brukar säga att ni ska begränsa er med texten så att den ska vara twitterbar.
På Twitter, då får man skriva max 140 tecken. Och ni som använder Twitter, ni vet, vill man gärna ha med en hashtag på slutet där också. Så det är färre än 140 tecken. Så hjälper er, ni som sitter och twittrar, ni kan twittra ut det jag säger och det jag har skrivit här också. De här objekten som man har bakom, om ni använder dem, gör dem jättestora. Använd ett riktigt stort typsnitt. Då begränsar ni hur mycket ni får plats och hjälper det här med att bara ha ett budskap per bild bakom. Och det finns faktiskt en idé att man pratar med bilder istället för med text. Då kan man ju vara väldigt bra att rita. Och då kan man göra det, men det kanske tar lite tid ibland. Så man, det därför kan vara bra att mixa. Skulle jag bara stå och tala, om jag inte är en riktigt, riktigt grym talare, så kommer ni ungefär 10% av er att komma ihåg det jag har sagt sedan. Ungefär en av 10 där. Använder jag svartvita bilder samtidigt som jag talar, då kommer ungefär 65% av er att komma ihåg vad jag sagt. Däremot, använder jag färgbilder så kommer ungefär 85% att komma ihåg vad jag sagt senare. Så om jag bara pratar 10% svartvita bilder, 65%, 85% om jag använder färgbilder. Och gärna med människor. Och människors ögon. För då börjar vi väcka, alltså titta in i människors ögon, då väcker vi känslorna igen. Det är därför man har det i reklamen överallt. Hur gör man då när man ska börja med presentationen, brukar ni göra? När ni sätter er vid PowerPoint och ska sätta igång. Är det så ni börjar? Nej, det är inte så ni börjar. Ni börjar med ett blankt papper och penna, skulle jag vilja rekommendera. Det är lite som, alltså man har en kreativ process när man använder papper och penna. Och egentligen för er som tittar också, om jag ritar här så då ser ni på ett annat sätt när det skapas och kommer fram. Så här kunde det se ut om jag förbereder den här presentationen. Jag sätter mig med ett blankt papper och sen börjar jag kasta ut objekt. Alldeles för många objekt här, så nu sitter ni och tittar, men det är helt okej. Jag ritar en massa objekt. Huller och buller, överallt. Ingen speciell struktur, det får jag inte ha från början. Utan det här vill jag säga, det här vill jag säga för det här målet. För det målet jag hade där i början, ni vet den måltavlan. Det här är mitt mål av presentationen. Och att jag ritar bilder redan från början. Hur många är det som kan rita? Men hallå, hade jag kommit in i en lågstadieklass, hur många tror ni hade räckt upp handen om jag sagt, är det någon som kan rita? Då ska jag ge er ett tips här. Då ska ni skaffa Ed Emberleys bok som heter Make the World. Som innehåller instruktioner på hur man ritar allting i världen. Och det kan du göra bara genom att använda 4 grundelement. En cirkel, en kvadrat, en triangel och ett streck. Då kan du rita allting. Och det visar han i den här boken. Ed Emberleys Make the World. Och just det du som ni var inne på här med att det hjälper till att rita. Här är en herre som har skrivit en bok bara om problemlösning genom att rita. Jag svävar lite utanför ämnet, men jag tycker det här är så spännande och roligt också. Jag är inte jättebra på att rita, men jag gör det ändå. Han är en mjukvaruutvecklare som fick ett uppdrag. De ringde till honom. Hans kollega hade blivit sjuk. I USA bor han. Och de skulle hålla ett föredrag i England för ett stort webbprojekt som höll på att gå i stöpet här. Så han fick, imorgon så sitter du på planet och du ska till England för att presentera det här projektet. Okej? Okay? Han bara på flyget flög och så hoppade på första bästa tåg där i London. Jag kommer inte ihåg var det var han skulle åka nu. Men på tåget så träffar han en av dem som han ska göra presentationen för. Och han frågar, men hur löser ni det här knepiga webbprojektet nu då? Då tog han fram en servett och ritade ett par bilder. Och den servetten gjorde att de fick projektet som höll på att glida dem ur händerna. Och inte bara det, de fick utöka det, för helt plötsligt har han lyckats förklara. Ja, men det är det här vi ska göra för de uppdragsgivarna. Så de fick ett mycket större uppdrag. Så därför har han skrivit Dan Road Back of Napkin som bara handlar om hur man ritar sådana här enkla bilder för att lösa komplicerade problem. Så det är ett sätt. Och det jag skulle vilja säga just det att man sitter och antecknar också. Det här med att kladda och anteckna. Det är så här anteckningarna skulle se ut för er efter den här föreläsningen. Det är det som gör att ni kommer ihåg när ni ritar bilderna. Det brukar man kalla för sketchnotes.
Sådana grejer. Sådana anteckningar. Tänk om det på era möten här, ni har ett styrelsemöte och så bara rita sådana här bilder istället för att komma ihåg som anteckningar. Jag har ju visat här att jag använder en sån här klicker, och det är ju väldigt bra, för då är jag inte låst vid den datorn där borta, utan jag kan röra mig fritt. Så det ska vi använda. Och de här brukar ju ha en sån här laserpekare. Och det vet ni vad det är bra till, vad man använder det till, den laserpekaren. Bra! Det är precis det man ska använda en laserpekare till, leka med katten. Det där är katten Stensöta, ett ovanligt namn som dottern gav den där katten. Men det är perfekt att leka med katten så här. Men i presentationsteknik så ska du inte använda det. Det betyder att du har för mycket budskap här bak på bilden. Att det är för rörigt om du måste gå in och använda den för att få in fokus. Så då ska man tänka, ja, men jag ska inte ha den här tabellen, den stora tabellen, som visar antalet bredbandsanslutningar av olika typer i olika län i Sverige. Det passar jättebra i rapporten som ni ska läsa, men vad vill jag säga med den här? Även om jag skulle visa med laserpekaren här på någonting, så tappar det fokus. Men om jag istället gör så här och säger, i Västerbotten så har du störst andel fiberanslutning i Sverige, det är län som har flest fiberanslutningar, och de har 5% av alla anslutningar är fiberanslutningar i Västerbotten. Då är det ni kommer att komma ihåg ifrån hela den här tabellen, för det var det som var det viktiga. Sen kunde jag ju göra en jämförelse med någon annan där istället. Men hur kunde jag veta vad som kommer? Du sa katter här innan. Och jag visade ju katt innan, eller efter att du hade sagt det. Hur kunde jag veta att det skulle komma en katt? Beror det på att jag har övat så mycket så jag visste precis exakt vilken bild som skulle komma där? Nej, det gjorde det inte. För jag använder min dator, jag ser vad nästa bild är där borta. Och den här inställningen kan ni göra i PowerPoint också. Jag använder Keynote själv, för jag använder Apples. Jag började använda Mac-dator bara för att det är bättre presentationsverktyg egentligen. Steve Jobs, de gjorde en speciell version för att hålla sådana bra presentationer som Steve Jobs gör. Så det är nästan oslagbart. Om du nu har PowerPoint, så är det så att om du går in på slideshow där uppe, så är det nu, nu använder jag inte laserpekaren för att visa vad jag ville ha fokus på där, utan jag såg till att jag hade förberett med cirkel. Går man in på slideshow så kan man använda något som heter Use Presenter View. Bildspel på svenska och föredragningshållarvy heter den. Och då blir det så här. På din dator så ser du bild, den aktuella bilden, den där skärmen där uppe för att visa vara projektorbilden. Så ser man vilken bild, och du ser nästa bild. Dessutom så här nere, om du har gjort anteckningar, man kan göra anteckningar till varje PowerPoint, så ser du de anteckningarna där så att du kan läsa dem. Så har du datorn nära så kan du läsa dina anteckningar där samtidigt. Så det kan man göra med sin PowerPoint för att få bättre flyt i det. Och sedan visar jag ju tidigare att man kan göra så här. Om man nu inte har en klicker, vet ni vilken tangent man trycker på tangentbordet då? B. Ja. Går jag fram och trycker på B här. Det är bäst jag demonstrerar också kanske. Trycker jag på B här så blir det svart. Och då kan jag liksom ta väck fokus från det, och jag kan gå här utan att bli belyst, och jag kan använda det och prata, och sen kan jag trycka på B igen och tända upp det. Det är också ett tips. Ser vi lite tidsmässigt nu. Tror ni har någon betydelse vilken sida jag står på skärmen? Hur många tror att det är bättre om jag står på vänster sida? Ingen som tror att det är bättre att stå på vänster sida? Hur många tror att det är bättre att jag står på höger sida? Det är ju några. Det är faktiskt så att om jag står på vänster sida så är hjärnan så att man uppfattar det som mer negativt.
inte negativt, men mer negativt än om jag står på höger sida. Hjärnan är konstruerad så för de flesta människor. Så gekor så här, de borde egentligen flytta sin pulpet till denna sida om de vill uppfattas som mer positiva när de står och pratar. Och det där kan man utnyttja, man kan fortsätta med, vi pratade om mer om presentationsteknik. Man kan skaffa värdeplatser, kroppsspråk och så vidare här på scenen. Historien är ju bra att berätta. Jag berättar, men jag känner verkligen, jag vill dela med mig om de här sakerna. Jag berättar om min katt som heter Stensöta, som dottern har namngett och så. Att man har den historien, och den där historien kommer ganska naturligt om man har passion för det man pratar om. Så även om du jobbar på ett företag och inte liksom känner, så måste du ändå hitta vad är det som jag älskar i det jag ska presentera. För då kommer det att bli bra. Då får du en bra historia att prata om. Och jag är säker på att vi kommer höra det i nästa pass här. Och så ska man ju försöka vara lite rolig. Nu har ju inte jag så lätt för att vara rolig. Så då har jag tagit hjälp av Karin Adelsköld. Hon har skrivit en bok som heter Våga stå, som är jättebra. Nu har den precis kommit ut i en ny arbetad version som pocket, där hon har lagt ner tyngdpunkt mot det som står här nere under rubriken Bli en roligare talare. Och den innehåller jättemycket bra tips på hur du ska bli rolig och hur du håller ett roligare tal överhuvudtaget. Så den kan jag rekommendera. Och det jag kan säga som tips, det är att de här humordelarna, de ska man slipa på manusmässigt. Det andra, det kan du prata timmar om, du vet. Det du är passionerad om, det behöver du begränsa det. Men just humor, slipar du på de grejerna som du tänker, men nu ska jag vara rolig och då ska jag göra så här. Det är de delarna du ska slipa på i presentationen. Det var snabbt egentligen. Jag skulle vilja prata om hur du designar dina bilder. Jag skulle vilja prata mer om kroppsspråket och de här värdeplaceringarna. Hur du säger saker. Någonting som jag brinner för väldigt mycket, det är att hur du dokumenterar. Att spela in det på video, spela in dig själv på video, spela in en presentation på video så att man kan dela med sig av andra på företaget som inte kan vara med på presentationen. Hur du dokumenterar det, både före, under och efter ett event. Att du kan tala om att du ska ha en konferens. Att du livesänder, jag jobbar med att livesända också, video på nätet under konferensen. Och efteråt hur man följer upp det och kan lägga upp en hemsida, en webbsida om det med text, bild och video för att göra det snyggt. Och just det här teckna. Det finns anteckningsknep, bullet journal och sånt, för att föra anteckningar på ett annorlunda sätt genom att rita, använda papper och penna för att få mer action. Ska vi sammanfatta det här nu då? Så att ni kommer ihåg. Den här bilden är det enda ni behöver komma ihåg om mitt föredrag. Ett, budskapa bild. Använd stora objekt. Använd färgbilder. Tre objekt på en bild. Och den här mörka bakgrunden så jag kan gå in här. Det är vad jag vill ha sagt till er. Och vill ni ha svar på fler frågor som ni inte känner att ni får svar på nu, så kan ni höra av er där. Och sen för era kollegor och för er som vill friska upp minnet, så finns den här Petra Kuchan här på den här länken, så ni kan titta på en 6-minuters version av presentationsteknik. Tack så mycket!